Tja, vi är tillbaka. Och nu kommer det någon efter upp mig. Jag glömde bort det där. Spring och göm mig. Spring och göm mig. Hjälp, hjälp, hjälp. TNT. Jävel. God damn doggy. Go away. Men gå inte hitåt då. Fan. Ja, om ni inte visste det så mitt namn är Kalla. Eller Kall. Eller död idiot inom kort. Jag kan inte sitta här och kampa hela dagen. Han kommer inte röra på sig, eller hur? Flytta inte på sig överhuvudtaget. Helvete. Ja, gå iväg. Gå iväg. Gå iväg. I making a run for it. I can stay here forever. Need the light. Nej, nu sticker vi här då. Okej. Det ska väl två ordna sig. Bara bygga lite saker först och undvika vovar sen och ingenting. Nej, det var ingenting. Workshop är jättebra. Om jag hade kol. Måste ta en kol nu, ska vi se. Explosives. Northern area. Okej. Bara kolla för säkerhets skull. Nu ska vi se 2 2 1 8, fast 8 1 2 då, helt enkelt. 8 1. Nu glömde jag faktiskt bort vad jag skulle skriva istället. 2 2 1 8. Eller 2 1 8 då. Men stön. Jaha. 8 4 1 2. 8 4 1 2 8 4. Åh. Jag är tyvärr inte den smartaste killen i världen. Men en flare. Jag ser på sexan. Lika bra att ha den här. Sluta med det där kattgrävle. Nu ska vi skita nu med här. Okej. Kan man biva? Okej, inte biva.
allt du behöver för att vara en snickare. Finns någonting under här, tror jag. Titta där. Pickaxe. Okej, bort med hammaren. Fram med pickaxen. Vill nog hellre ha den. Oj. Kan jag sönder stenarna kanske? Nej. Lite konfunderad här. Hallå? Är det någon här? Hallå? Hallå? Är det något här? Helst inte någonting. Ja, jag vill inte. Tryckte jag in den ännu längre bort. Så, tack. Kom igen. Jag har en pickaxe och jag har inte rätt att använda den. Rätt är jag, men inte att använda den. Aha. Måste jag stänga av den? Aha, så jag ska följa linjen. Så jag faktiskt hitta vart den är kopplad till. Bara en lampa. Men vart tusan... Det går ju bara in i bäcken. Hugga av den. Nej. Det vore lite weird så. Aha, den fortsätter här. Någonstans. Just nu har jag fått en pickaxe bara. Nej. Nope. Jag gillar inte det här. Inte när jag har ryggen mot honom. Usch och fy. Det gillar jag inte alls. Vad säger du då? Explosives book. String, black brown tone, backstring. Backstring har jag redan. String, black gunpowder. Ah, jag hade redan den. Och så toppar vi den där. Aha. Måste ha glömt den där inne. Vad? Det här borde väl vara generatorn. Det är inte tydligen det. Ska jag någonstans?
Ja, lad os have det her. Eller... Er det meningen at jeg skal ha... Skaffa någonting jeg hoppa over med? Det er det jeg skal ha dem her til. Vi chanser på det. Det kjennes som det er rett. Jeg kom over. Yay, progress! Slänger. Fan också, vad ska jag nu då? Jag behöver någonting att bryta ner. Oj, sorry. Sådär. Behöver jag bara någonting att bryta ner dörren med? Och helst ingenting som ska äta upp mig. Finns det någon sten? Finns det någon sten eller någonting som väger lite grann? Någonting tungt? Vi provar att ta en sten. Shake it rock, shake it rock. Rock and roll. Men, get over here. Need something to break down the door. En sten räcker tydligen inte. Skit också. Den väger ju ingenting. I'm stupid. Jag är så dum. Så där får man upp dörren. Jävla pucko. Eller hallå? Okej, tar vi upp den där då. Painkillers? Nej du. Let's do this shit. Bring it on. Dead. I fucking hope you're dead anyway. Slipper jag bekymra mig om dig nu mer i alla fall. Om det inte finns fler då, såklart. Jo tack, gör det. Jag hörde att du var där. I heard. Kolla här igen. Kanske glömde något här. Beef jerky. Inte riktigt det jag var ute efter. Här inne då. Kanske glömde något. Batteri. I'm so lost and confused and annoyed.
Jaha, där! Jaha, okej. Nähä. The hole is too small, so Fred's. Ja, det lär jag ju behöva. Tack. Ja, så funkar det också ju. Då så. Fuse ready to go. Om inte halva planeten ska äta upp med samtidigt. Ingenting, tack. Ingenting, tack. Ingenting, tack, tack, tack. Tack. Ska jag bara tillbaks i kort. Utan att bli vovelunch. Nya Pedrigival. Med Kalloff. Jag ser det ju döda lunder. I med dig. Och så. Springa iväg. Så. Kom igen, pang pang! Hoppningsvis ingenting. Ja, vi sticker in i hålet, för det är ju precis vad man ska göra. When I look back I can think was sperm in deeper into my arms. If I say I'm gonna still be alive. Blablabla. I certainly didn't. Uh-huh. Hello? Men, flippar. Ja, det ser ju lovande ut. Jag får avsluta för här så har du så bra. Har du så bra att ta hand om det. Och förlåt, jag är verkligen uppspelt. Ja, har du så bra att ta hand om varandra så hörs vi nästa gång. Har du så bra, hej!